iväg i del 75 av den hotell. Här kommer nummer 6, Dalluven. Hälften, här kommer också part-time. Back to the bathroom. Norr sedan, Gamra på nummer 6, Salimente. Nummer 4, nummer 5, Global Jazz. Där på insidan, två vinda, Tilda i tredje på nummer 10, med Tysman Rack. 500 meter efter 12,5. Fast time är det som leder. Där i ryggen finns nummer 1, Global Kainai. Samtidigt som 7 party time kommer här och travar det inledande varvet på 18,0. Och då är spåren nummer 13, Dion nu framför Rocket Vanstedt bakom nummer 9, Stardust 9. Med i spåren också Robert Berg, Jonsson, Refil Danberg. Party time leder delen i Svarag på insidan. Här kommer han då nummer 4. Bakom 9 Stardust 9. Ett Global Kainai där är ring på ledaren. Åke Svanstedt vidare i tredje spår bakom nummer 9 Stardust 9. Som är på väg att få över kommando. Invändigt svarar dock nummer 7 Part-Time Clemens Söderqvist. Som är på väg in i slutkurvan. Nummer 7 Part-Time har återtagit kommando där. Och inte spår vid nummer 9 Stardust 9. I vilka spår kommer här 14 minuter där väg. Kommer här den sista kurvan på väg in på kroppen. Jag har med nummer 9 Stardust 9. Här kommer då utmana nummer 6 Salmel. Mellan nästa nummer 3 Melvis Marag. Galopper 14 är finnan väg. Här kommer det Melvis Marag. Det är nummer 2 Salmel försöker att utmana. Det är nummer 3 Melvis Marag. Börjar sista.